att jag är doktor. Men du, vad har hänt med dig? Jag har ramlat på cykeln. Oj, vilken otur. Jag ser. Vad var det för väg du cyklade på då? En grusväg. Aj, aj, aj. Ja, det gör ju verkligen ont. Men du, då får vi ta och tvätta rent det där såret. Mm. Kommer det ont? Nej, men vet du vad? Vi har en jättebra medicin som man kan lägga på såret först en stund. Så att det inte känns någonting alls nästan. Okej? Okay? Mm. Då blir det mycket bättre när vi ska tvätta rent sen. Mm. Kan jag visa hur vi brukar göra? Okej. Okay. Mm. Då lägger jag kompresser på så här först. Vad är det? Det är som en sån mjuk liten tygbit som får ligga på så. Ser du? Mm. Och så droppar jag så här magisk trollmedicin på nu så att det blir alldeles sovande på knät. Mm. Så. Och så får det ligga där nu i ungefär 10 minuter. Mm. Och sen kommer huden vara lite sovande så det inte gör så ont. Okej? Mm. Mm. Bra, då kommer jag tillbaka till dig om en liten stund. Mm. Mm. Nu ska vi se, Nathalie. Mm. Nu har den här bedövningsmedicinen verkat en stund. Mm. Då tar vi bort den. Mm. Går det bra? Mm. Mm. Jätteduktig. Och då ska vi först försöka få såret rent innan vi kan sätta på plåster, eller hur? För vi vill inte ha några stenar och smuts och sånt kvar. Mm. Då kan det komma bakterier och sånt där i såret. Det vill vi ju inte. Nu har jag en sån här snäll svamp där. Och så här lite mjuk där också. Vill du känna på den? Jag gör lite här. Känn, får du känna. Det känns okej, va? Mm. Då börjar vi först lite försiktigt. Försöker få bort stenarna. Går det bra? Mm. Ja, titta vad bra. Stenarna trillar bort här nu. Går jättebra. Är det okej? Okay? Mm, vad du är duktig. Funkade nog ganska bra den där bedövningsmedicinen. Mm. Eller hur? Fick vi bort alla små grus här. Mm. Går det där också bra? Mm. Mm. Så, kolla vad rent och snyggt det blev. Det är bra. Torkar vi lite torrt också då? Mm. Sådär. Och så ska vi sätta på någonting som är väldigt skönt på såret så det inte fastnar. Mm. Det är lite klibbigt. Det sätter fast sig själv så här. Så lägger vi på det så att det läker snyggt här under. Sådär. Och så sätter vi på en kompress och lite tejp. Det kommer ju göra ont några dagar, men då kan man köpa Alvedon på apoteket och så ger du enligt beskrivningen på baksidan hur mycket hon ska ha beroende på hur mycket hon väger. Mm. Skulle det bli rött eller svullet eller om du skulle få feber eller så, då får ni komma till vårdcentralen eller komma till akuten. Okej? Okay? Annars så tror jag det kommer läka alldeles utmärkt. Mm. Och jättemodig.